för hemmalaget Indianerna och det är på en femmeta som Dackarna tog i det här. En seger på bortaplan eftersom man leder med 8 poäng. Bonuspoäng i de senaste matcherna. Det är ju så. Inget vidare hojväder, va? Nej, fy fan, nu går det. Hej på dig. Hej. Hur läget? Det är bra. Det var ruggigt väder. Douglas heter jag. Ja. För den som inte känner igen dig då, kan du berätta vad du heter? Jag heter Per-Olof Serenius, kallas Posa. Och jag har väl åkt motorcykel hela livet kan man väl säga. Och varit världsmästare i isracing 2 gånger. Individuellt och 3 gånger i lag. 22 gånger svensk mästare. Och 8 gånger nordisk mästare. Fantastiskt. Och idag ska vi få lära oss lite mer om isracingmaskin. Jajamensan. Hoppas jag kan komma med några intressanta grejer. Ja, vi är mitt i sommar nu och det är typ 8 grader ute så att ja, vi är nästan is. Det kanske är på väg. Ja, vi tar och tittar på hojen då. Ja. Och vilken härlig kåpa. Ja, det är en gammal klassisk rysk isracingskydd då, som ryssarna hade förr, CCCP. Sovjetiska Sajosa Socialistiska Republik. Och var fick du tag på den här någonstans? Moskva. Eller utanför Moskva. En gammal förare som hade den som jag fick köpa då. Lagom sliten också. Den har varit med några år skulle jag tro. Hur kommer det sig att du började med isracing egentligen? Dels var jag med en kille, Kurt Westlund, och en kille från Gävle som var bäst på den tiden. Han vann med en 5-6 SM. Jag var med honom som mekaniker ett år och då tänkte jag att det skulle vara kul att prova det. Så då köpte jag en ram av Tony Rickardsons pappa, då, Stig Rickardsson, som byggde lite isramar. Och sen började jag åka så på den vägen vart det. Men isracing, alltså det är för mig är livsfarligt. Ja, men hade jag inte dubben då kanske det vore ännu farligare. då åkte man omkull på en gång. Den är hög och väldigt smal. Ja, den är, nu står den lite högt. Men de är betydligt högre än en speedbike-cykel. Enkel koppling. En cylinder, fyrtaktare. 2 ventiler då. Hur många kubik är en sån på? Den är 500 kubik. Precis lika som en speedbike-cykel. Så det är lika. Men det är bara 2 ventilat på den här. Och speedbiken har det 4 ventilat. Och annars är det väl egentligen bara framfärgen kan man säga som är lika. För övrigt, vi har ju en framgaffel, en riktig framgaffel fram jämfört med speedbike-cykel. Ja, speedbike-cykel, där har den en betydligt enklare fjädring på. Men på is behöver man ju mer stabilare fjädring. Plus att även fjädring bak, och det finns ju inte på speedbike-cykel heller. Bakfjädring, den har väl funnits kanske 15-20 år. Tidigare var det helt stum bakram. Den är ju jättesmal för att vara motorcykel. Ja. Men det ska vara så lite grej som möjligt på en rundbanecykel. Och den här kåpan här, glasfiber antar jag? Ja, jag kan lyfta på kåpan. Men är det en materialsport det här? Nej, inte i isracing tycker jag det. Utan det reglementet gör ju att så det, egentligen är det en ganska billig motorcykelsport att hålla på med. Och man sliter inte så mycket på grejerna på vintern heller. Oj. Så där ser det ut då. Tjena! Nu kommer min trebenta katt. Trebent? Ja. Bamse! Är det? Tjena lite. Ja. Ja, tjena. Hej. Åh, en hund som bett sönder benen på honom. Hon lyckas inte laga det. Men han klarar sig ganska bra ändå. Man skämmer bort honom mera bara. Man kan ju ta sig fram då. Ja, han kan springa iväg kanske 100 meter. Längre så orkar han inte. Ja, som sagt var så här. Ser det ut då? Men det var ju enormt bakdrev. Ja, men du vet, det går ju bara upp till 120-130 kanske sen på en skridskobana. Bara? Ja, det beror på allting är relativt. Men det beror på vad man ska jämföra med också. Så att. Men det är alltid
vänstervarv eller? Ja. För det är bara dubb. Det är precis som det är ofta uppspolade speedwaybanor eller skridskobanorna som där nere i Europa då, när man åker på dem. Man får ställa en dum fråga, men hur länge håller dubben på sån här? Ja, dubben håller ju egentligen hur länge som helst bara man håller sig på isen. Mm. Men sen är det ju de ofta spikar de upp landgångar då. Och då går det, kan de ju gå på en spikskalle ibland och då går de med sönder. Men är det mycket jobb med däck att hålla på med sånt eller? Däck är ju väldigt mycket jobb. Sätter man dubben fel en millimeter på stommen då kan det bli att det inte alls går bra. En millimeter? Ja, en millimeter fel då. Men gör du det för hand eller? Det är ett handarbete. Men hur lång tid tar ett bakdäck att göra? Kan man stå och jobba hela tiden så får man räkna med ett eller ett och ett halvt dygn med uppmärkning och det ska göras hål på dubben och sen ska det in med kapper. Så att det är ett väldigt tråkigt jobb. Men det är mycket framgångar ligger i däcken. Ja, hur många däck tror du att du har gjort? Ja, det är väl ett hundratal minst under alla år. Det tror jag. Jag har bakdäck och sitter ungefär 200 spik i dem. Så håller cykeln på plats på isen. Hur långa är de? De sticker ut 28 mm från däckstommen. Det är reglementet. Då. Men finns de här att köpa? Alltså lösvikt? Ja, dubben köper man lösa. Det går att köpa i Sverige och det går att köpa i Ryssland. Då. Så drar man ner den här på utsidan. Då. Sätter i från insidan på däcket. Så drar man ner den här. Och så är det slang? Det blir tajt mot. Ja, sen har man slang och sitter här. Då. Det är någonting du inte saknar tror jag va? Spik nej. Nej det har jag inte. Och sen i fram då, där har vi ungefär 100 spik då. Vad är det där för roligt det? Nej men det är bara ett skydd runt isdäcket. Ja då kan man behålla dubben på som träd ett gammalt däck över. Ja visst, för att skydda det om i transporter och så. Och sen för gasan då, det är ju en 34 mm och en tvåväxlad växellåda då. Starta på ettan och så i med tvåan hela hit sen då. Ja, ettan är bara för att komma iväg. Ja, det är från start. Och sen slänger man in tvåan innan första kurvan då? Ja. Men jag reflekterar över en annan grej. Det är ingen fotpinne på den här sidan. Nej, benen har man ju... Man drar ju upp benen och lägger ner cykeln då för att... Ja, man lägger ner så pass mycket så man får knappt... Det finns ingen plats för att ha en fotpinne eller någonting. Men hur pass mycket lägger man ner då? Har man knät i eller är det typ låret i eller vad är det? Ja, det är knä. Ibland... Man försöker hålla undan benen helt va, så att det inte... Men man har ju ett knäskydd och man har ju knä i isen ibland. Då. Ja, och man har väl blivit uppdriven och så. Va? Men ja, har jag sytt 100 stygn kanske på 35 år va? Så är väl inte det så farligt. Men inga värre grejer. Allting har gått och sytt ihop. Vad har man för hastighet genom kurvorna förresten? När man kommer, för raksträckan, ja, vi säger att du kommer... Raksträckan kan det vara 120-130. Om ja. Det är på en skridskobana. Där har du ofta långa raksträckor. Är inte det läskigt då? Nej, det blir liksom en... Det går automatiskt när man håller på ett tag. Och hur ser skyddsutrustningen ut om man åker av? Ja, det är snövallar eller höbalar då. Eller skumgummibalar då. Det ska ju vara mjuka balar i alla fall. Framförallt i Ryssland där är de väldigt noga med att ge snön mjuk bara någon timme före tävlingen. Men i och för sig, det händer ju. Och jag har hänt några dödsolyckor också. Va? Så att, det är väl inte helt ofarligt. Här är ett knäskydd på vänster knä. Och det här är alltså som man sätter på, eller på tån kan man säga, eller på stöveln sätter man här på vänster sidan. För den här som släpar isen och sen kommer emot här ibland. Då. Den är alldeles uppriven ju. Ja, bakdäcket det går ju ganska nära. Det är inga jätteskydd du har. Nej, men det här är ganska bra faktiskt. Det här är ju sån här ortopedplast. Mm. Och den är ganska stark. Så ta tid innan den nöter igenom de här. Då. Så där kan man säga. Du har ju en rem också. Så att... Nu var det här lite rätt. Där har man remmar som man sätter runt. Då. Ah, ja, just det. Så det är ingen fara. Du, jag tänkte här inne i den här kåpan. Det är en glasfiberform och så är det en ram. Eller ja, ramen är till för... Ja, dels att man kan sitta på cykeln och ja, stadga upp allting för bakskärm och
Ofta kan man ha en komplett bakdel med skärm och kåpa och allting, för att skulle man vurpa och kröka till den så är det lätt att sätta på en ny bara. Det är ganska stabila grejer. Och sen ljuddämparen är väldigt rolig på den här också. Ja, men det är samma reglemente som Speedway då. Speedway ljuddämpare. Ja, de ska ju hålla en viss decibel då, och sen ska de vara märkta. Och jag vet inte om det är 2 eller 3 år man kan ha en samma ljuddämpare. Sen ska den bytas ut. Men det var raka rör på den här. Ja, rörna, det finns olika modeller på det också. Det är bara det att de får inte sticka ut. Eller de får inte vara kortare än bakaxeln. Och Java, är det den stora leverantören av såna här motorer, eller? Ja, det får man väl lov att säga. Speedway har det GM-motorer också, då, men då är det 4-ventilat. Då, och vi får bara ha 2-ventilat. Men en sån här motor, hur länge får man köra med sån innan det är dags att riva och kolla grejerna? Noga med att värma grejerna innan man startar dem. Sen beror det på hur pass långt upp du är att kriga. Va? Men om vi säger håller du till här i Sverige och åker serietävlingar, då kan du åka 50 hit. Då. Är det här kopplingen där? Det är kopplingsarmen då. Så här då. Så går den en stång rätt över till lamellerna. Precis som Speedway. Och hur startar man en sån här? Det finns ingen kick på de här, som det är rullstart på de här, eller? Man rullar, eller också har man en startmotor från en bil eller någonting som är omgjord, som man sätter på vevaxeln och ett batteri då, så att förr sprang man ju ofta igång då, men det var ju lite otäckt i depåer och så, va? Så att kortslutare, man åker omkull och stannar i cykeln. Och det är ganska viktigt på en iscykel, för bakhjul och sånt, det snor vidare om man åker omkull och gasen hänger. Så. Styret är ju nästan som ett krossstyr. Ja, det är styret. Det är alltid individuellt. Det som sitter på nu, det tycker jag är ganska bra för mig i alla fall. Men när du var ute och körde, var det du som skruvade eller var det ett gäng som hjälpte så? Nej, jag har haft killar med från jobbet som har varit med när jag har varit i Ryssland mycket. Då killar från brandstation som har varit med, och sen har jag killar här i Sverige som har varit med också hemikring här på tävlingar. Vad var det här för gentleman, sa du? Bertil Andersson. Mm. Han hjälpte mig i början, men sen det var jag nere i Småland och så var det lite bökigt då. Men sen hade jag en kille från Avesta då, Manolito Holmqvist, som har gjort ordning mina motorer under så gott som alla år. Prata om säkerhet, men skärmarna är ju väldigt långt ner. Så att man, ja, inte ska... men ju mer det täcker, desto bättre är det just för säkerheten, för att komma ifrån däckerna. Och det är ju samma fram. Ja. Fram och så är det väldigt långt ner. Men du säger att det är ingen materialsport. Vad kostar en hoj då? Man kan ju få en riktigt bra hoj för 100 000, och då kan man åka en 2-3 år på den i alla fall. Det är motor man får hålla efter och så. Men sen går du att få en cykel för 30-40 000 också. 20, ja. Men alltså om man vill satsa riktigt, va, då riktigt fräscha grejer, då får man nog räkna med 100 000. Vad tycker du var roligast med att köra då? Ja. Allting var för roligt när man kom på hojen och fick börja åka, va, på vintern. Så att och få grejerna att fungera bra. Fjädring och allting. Det är mycket skruva, eller? Ja, det är det. Det är lite åka, mycket skruva, precis som en speedbike-cykel. Man åker det 5 minuter kanske på en tävling. Sen är det även långa resor också. Framförallt ska man bli riktigt duktig, då ska man helst till Ryssland och få tävla på försäsongen. Jag har varit i Ryssland 100-tal gånger, så att... Oj. Det blir mycket resor. Och hur tar man sig dit då? Alltså... Ja, det är inte åka och sätta sig på ett flygplan som en hockeyspelare eller fotbollsspelare, utan man får ta sig dit med bil, skåpbil då. Färja från Stockholm till Helsingfors då. Och sen har man ungefär omkring 100 mil till Helsingfors, eller till Moskva först då. Och sen är det ofta därifrån man utgår då. Så att i vintras så hade vi en resa från Helsingfors till Almata i Kazakstan. Det var 620 mil, enkel resa. Åh, herregud. På vintern. Mm. Och det är 25-35 grader kallt, va, så att man blir härdad. Om du sover inte i bussen här då, eller? Ja, och då vi åker på en sån lång resa, för då byter man av varandra och kör. Sen kanske man stannar på något hotell någon natt också, va, med och duscha lite och sova. Men som sagt, det är mycket resor, tuffa resor. Ja, men allting, det är ju som ett äventyr också. Tidigare då flög man ju mycket när det var
staten som betalar allting. Va? Så att, då åkte vi både tåg och flyg och buss. Och, så att, det var väl lite enklare på det viset på den tiden. När du tävlar i Ryssland och det är så där 20-30 grader kallt, vad har man för kläder på sig? Ja, man har ju... Man är ju ute en minut bara. Ja. Så att man blir aldrig riktigt kall. Va? De har ju varma depåer och så. Va? Så att, kylan är egentligen inga problem där. Även om det är 25-30 grader kallt. Va? Man är ute en minut och åker. Och blir lite kall om fingrarna, men sen in i en varm depå. Då kan det vara värre här i Sverige. Där har vi inte samma förutsättningar. Vad är det för priser då när man tävlar så här? Vad kan man vinna? Ja, vinner en VM-deltävling kan det väl röra sig om en 20-25 tusen. Jag vet inte riktigt vad det är just nu, men det är liksom inte några stora priser. Utan... Ja, men 20-25 tusen, det är ju knappt att det täcker resekostnaden. Nej, det är inte det. Så det är ingenting man tjänar pengar på. Man håller på för att det är kul. Jag vann ju en lada på en tävling i Ryssland då, men jag sålde den bara. Det tog en halvtimme sen sålde jag den. Ja, det är väl ingen vidare bil att ha med sig hem? Nej, men det var ju en spritt ny bil i alla fall. Men då har vi problem med avgasrening och allting. Va? Så att, sen fick jag köpa det på en gång då. Så det var lika bra att sälja. Hur ofta startar man upp den här? Ja, man brukar väl starta upp den till hösten i alla fall. Ja, men det är ingenting som kan startas nu i alla fall? Nej, inte just nu. Nej. Jag har varken olja eller metanol hemma. Det är dumt att ta vodka och starta med. Ja, det där kanske går det. Det kanske. Men jag måste fråga, vad är det där för skåp? Vilket skåp då? Vodkaskåpet. Ja, det är sånt där... Rysk vodka från alla delar av Ryssland. Det är ingen liten samling du har. Nej, det finns lite. Östra sidan av Ryssland till västra sidan. För där finns det ju vodka i varenda stad som har egen vodka. Ej, till och med en vodka från Kalashnikov. Från Kalashnikov? Ja, den här. Och här har det en vodka. Det här är en gammal klassisk med rivkapsyl. De här går inte att få tag på idag. Den här är uppe från Borkit då. Man... dricker vodka idag i Ryssland. Den rimmar av som en som en yoghurt. Ja. Startar man med den här på morgonen, då blir dagen rolig. Alltså, det är alltså Kalashnikov då, gubben själv. Och så en bok om honom. Ja, såklart. Staden han kommer ifrån. Är det någonting du har fått? Eller? Ja, det här har jag fått av en isåkare i Ryssland. De har ju även egen vodka, en del ryska isåkare. Om du tittar här då, så har du ju... Det här är en rysk isåkare. Alexander Moskovka heter han. Ja, det ser man. Så det börjar bli årgång på den här också. 1982, då Erik Stelner vart världsmästare. Då var det alltså ett gäng svenskar från Hedemora och Stockholm och, som var på Röda torget på lördagen på dagen. Och var det en skolklass eller tjejlag i handboll tror jag det var. Var det ställt upp för fotografering. Mm-hmm. Och då kom ju de och de var väl lite halvfulla då, och ville vara med på fotograferingen de också. Sen rätt var det, då fick de se de här tjejerna. Så de vart ju livrädda, började springa åt alla håll. Sen rätt var det, då var de omringade av militärer och poliser och KGB och allting. Fick inte röra sig i fläcken. Trodde de att det var en politisk demonstration. Det var det inte. Så det var ett kaos på Röda torget. Fick inte röra sig på en halvtimme, tre kvart någonting. Det var här vi åkte motorcykeln då. Efter den svarta linjen? Ja, svarta linjen där det går stopp. Vi var ju i Nordkorea, eller Korea då. Och så upp till båt över till Vladivostok och sen upp till Chabarovsk. Blagoveshchensk och så upp här ner mot Baikalsjön då. Sen in i Mongoliet, Ulaanbaatar, genom Mongoliet. Och så upp i Ryssland och sen ner i Kazakstan. Och så ner till Aralsjön då, där båtarna ligger på botten, sjöbotten då. Det är i torrlagd. Och sen upp i Ryssland och sen vidare upp. I Sverige. Men hur många veckor tog det där? Tog 2 månader. Det var, eller 1,5 månad. Åh, herregud. 1600 mil ungefär. Och det var smärtfritt? Ja, det var väl inte några tullar och så är alltid problemen. De är till för att övervinnas. Men det var väl inte något större problem i alla fall.
Men det här, de här svarta, det är där jag var och tävlar i Ryssland. Och där och där och där och där och där. Vad är det roligaste stället du har kört på då? Ja, Insel nere i Tyskland. Aha. Och Holland i Assen. Och sen finns det ju några ställen i Ryssland som har varit bra atmosfär, mycket folk har varit där. Det är en stad som heter Saransk bland annat. Och sen Moskva, Dynamo-stadion där och Lenin-stadion. Oj. Så att det finns en mycket, mycket roliga ställen man har åkt på. Men Insel, det är väl ett av de roligaste ställena där. För just där var man ju världsmästare andra gånger också. Och hur var den resan då, att bli världsmästare? Ja, det kändes väl bra. Ja, det förstår jag. Men hade du liksom... Ja, det avgjordes ju i sista omgången kan man säga. Då efter en hel säsong. Va? Så att det var ju väldigt hårt på slutet. Och det var väl lika första gången också i Norge. Du hade bestämt att du skulle bli världsmästare bara, helt enkelt. Ja, det var... Jag, egentligen var jag väl, hade jag väl räknat med att bli tvåa i Insel. Men han som ledde innan den tävlingen... Det var en ryst och ja, han var, nerverna höll inte för honom. Han åkte ut och rev ut halmbalan och så att han var utesluten ett hit. Sen vann jag mitt sista hit och då var det klart. Och jag märkte att han var väldigt nervös för tävlingen också. Va, så att, och jag var inställd på de tvåa va, så att, det var ju en överraskning då för mig. En härlig överraskning. Ja. Det var det. Det här har varit sjukt intressant. Tusen tack för att du tog dig tid och visade upp den. Ja, nästa gång ska vi starta upp den också. Då, när det kommer. Ja, det ska jag verkligen fram emot. Jag får tacka så hemskt mycket, sen på återseende. Tackar. Hej på dig. På återseende.